Dagens projekt är en kulabyrint med ett hål där och ett hål där. Man ska i kulan där, i det hålet, och den ska genom vissa gångar igenom här och komma ut där. Du behöver ha 5 stycken bitar i MDF, 19 mm MDF, och de ska vara sågade 100x100 mm. Tar ni fram mallar att såga efter, ni kan göra egna eller så använder ni de som jag har bifogat här under den här filmen. Börja med att klippa ut alla mallar, det ska vara 5 stycken. And run your finger through the ripple and sleek. Mitt i det hålet ska jag markera med en syr. Jag får borra ett hål där sen. Det kan vara klokt att märka på den siffran som jag har där. Så har jag koll på hur hålen ska vara så. Nu för att göra det enkelt att såga den här. Jag tar bara helt enkelt vanligt limstift och limmar. Men jag limmar bara en åt gången för jag vill inte att limmen ska torka fast. Utan jag limmar in. Sätter dit den och så nu kan jag bara såga med kontursågen efter de här linjerna. Jag sågar rakt utanför det lilla hålet, det kommer täckas för sen. Everything is cut and dry for me. Som ni ser här, nu kommer jag såga ut och kommer jag såga rakt igenom där, för det kommer inte märka sen. Men det viktiga är att jag går ut genom samma sågsnitt. Tack vare att jag inte har limmat speciellt mycket utan bara med limstift här så kan jag lätt få bort det, och skulle det nu vara någonting som sitter kvar så är det bara att ta det och skrapa bort med lite ett stämjärn eller något liknande. Men glöm inte av då att skriva den lilla siffra som fanns på ritningen eller på mallen så att ni har koll på vilken sida, vilket hörn som passar ihop med vilket. Så. Tanken är då att detta ska sitta ihop så här. Tänk nu på när ni ska limma att ni inte lägger lim här där det är en hålighet. Så. När ni har limmat ihop den och den sitter ihop, då är det dags för putsa. Skivputsen funkar jättebra. Akta fingrarna bara. Kör en till så. For you I am alive. I am still right here. Så, då är den putsad. Där ser ni små streck. I med lite spackel innan man målar den. Så är det klart. Nu är bara ytbehandling kvar. I don't like this taste.